bra på lunchen. Jag har en träning, på träning är du bra. Bra tajming, eller Mattias. Får jag inte prova en sån här snäll också? Men det kommer en snäll nu, det är ja. Nästa punkt. Mattias Bosson har ju kört simulatorkampen för lov att prova igen då. Har 25 poäng, 2 sänkta på 5 och 10 meter. Jag håller rakt nu. Ja, det ser bra. Och har fått lite instruktioner av Peter Hedblom här. Sådär ja, nu är ordningen reda. Måste ut bara en meter höger. Ja, det är därför det måste du förstå. Ja, men det är ju, kolla. Stanna, stanna, stanna. Ja! Poäng. Oh, poäng. 12 poäng. 37 poäng. Du är förbi. Jag har en kvar till. Liksom. Du är förbi Johan Sköld, Europatourproffset Johan Sköld. Ja, nu ska vi göra. Som Hasse gjorde, det var smart. Ja, jag vet. Ja, där. Eller hur va? Kolla nu då. Ja. Det kör jag alltid. Det är min bästa jag vet. Så. Så ja. Händerna ja, fram. Där ja. Ja, en liten forward press har han fått tips om här ja. Så ja. Oj, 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 oj. Kolla linjen nu. Ja. Ja, den där är ju bra. Sitt då! Nej! Aj! Det var farten. 10 meter igen. Va? På det 10 meter. Var är hamnar jag nu? 37 poäng Mattias. Vad säger du om det? Nej men, det här hade jag varit nöjd med. Ja. För då hade jag ändå varit. Du slår Oskar liksom fenomenet och Johan Sköld ropa till på offset. Ja men det är jag. Det är nog där jag ska vara. Där omkring. Give and take. Ja men det är bra.